Tacka. Ja, till att börja med, vad är din syn på matchen? Ja, Degerfors fick ju tidigt mål och efter det målet så kontrollerade de matchen ganska bra. Vi såg väldigt trötta och sega ut och var väl egentligen aldrig riktigt farliga. Vad är det som saknades? Vad var det som inte fanns där? Nej, vi hade inte den här kraften och energin. Vi spelade en tuff cupmatch i torsdag som gick till förlängning och den satte benen på killarna och såg vi. Och vi hade inte liksom den här genombrottskraften och komma in och vara rappa och kvicka som vi hade behövt vara idag. Framförallt vid underläget och utnyttja Degerfors på ett bra sätt. Ja, vad var det framförallt som motståndarna Degerfors gjorde bra? Nej, de spelade kompakt och de fick ett tidigt mål och spelade på resultatet. Och det gör de förnuftigt och när inte vi har den här kraften och slår ut deras block så blir det förlust tror jag. Ja. Vad finns det något att ta med sig för er del från matchen? Nej, det finns inte. Vi ska glömma det så fort som möjligt.